Vi hälsar välkomna till Idefjäll och till stallet. En av många populära aktiviteter här under vintertid. Och med mig idag har vi Johanna. Tjenare Johanna. Hej Tommy. Hur är läget? Tack, det är bra. Härligt. Vi har full vinter här utanför och jag vet att vi har lite nyheter inför vintern, va? Ja, men det har vi. Vi har både en slädtur för barn där de får prova att köra en liten ponny med en liten släde. Vi har en pannlampetur, en ridtur alltså, där man får rida ut i mörkret och alla gästerna har på sig en pannlampa så man ser någonting. Det blir spännande. Coolt! Och jag vet ju att du är en inbiten och en väldigt duktig hästtjej och jag tänker att om vi ska ge tre tips här inför vintern och inför våra gäster, vad skulle du rekommendera? Jag tycker absolut att barnen ska prova den här lilla slädturen. Vi har även en till nyhet för barn där en kort liten tur där man som litet barn kan få testa på helt enkelt. Och sen så fackelturen med släde och stor häst, den får ni inte missa heller. Fantastiska nyheter både för vuxna och för barn. Vi hälsar hjärtligt välkomna till Idefjäll och till stallet. Johanna och jag, vi säger, vi ses på Idefjäll! Vi ses!